Är valdeltagandet inget problem med matematisk synpunkt? Ja, alltså man ska se det som en, om man ska se det som en övning där man vill få en riksdag som representerar folket, så skulle man ju helst förstås vilja att 100% gick och röstade då. Och då får man, jag vet inte hur statsvetare ser på de här 16% som inte går och röstar i Sverige. Och man ser dem att de är så ointresserade så de har ingen åsikt. Och då är det väl, det är synd. Liksom, för när man undersöker dem så har de åsikt. Ja, just det. Ja, men jag tycker det är ju liksom ett fundamentalt problem i en demokrati. Med tankegången med grundläggande frågan. Varför ska vi lyda överheten? Det är liksom grundfrågan. Och liksom demokratins svar är den, jo, men det gör vi därför att vi var, själva varit med om att alltså legitimera det genom att vi har fått haft inflytande. Sen kan man ha varianter. En eller säger det, därför att vi har fått möjlighet att liksom kasta ut före och liksom därmed tillsätta ny, eller att i en demokrati så finns det massor med sätt att delta, eller att i en demokrati så har man möjlighet att yttra sig och, så varianter. Men i grund och botten är det liksom svaret på varför lyder vi en kollektiv tvångsordning, en staten så att säga, de lagar som, för det är ju en tvångsordning, det är liksom inte en allmän frihet det vi gör, i en demokrati är också en tvångsordning. Och varför lyder vi för? Jo, det enda liksom i grund och botten därför här är vi i en bemärkelse också herrar. Vi liksom lyder oss själva i någon bemärkelse. Det är lite blir för mystiskt att säga riktigt så. Men vi är med och legitimerar det. Och då är det ju väldigt bekymmersamt tycker jag. Liksom, om det ändå, det här angår inte oss. Det här är något som, men vi förväntas i och för sig, de ska också lyda. Och det är något annat än förväntas de som kommer på besök, turister. Det är klart att de ska lyda fast de inte. Men det är lite annat än att säga för de här som konsekvent väljer att inte gå och rösta. De är inte bara besökare. Liksom. Det är ett bizarrt sätt att uppfatta sådana medborgare. Så jag tycker inom moraliskt sätt så bygger det liksom att ska vi få det att fungera. Det kanske är lite knepigt att säga att vi borde ha plikt att rösta. Men det är på något sätt vid valen. Då finns det ingen annan makt än folket. Liksom. Och då är det konstigt att säga, vi abdikerar också. Liksom, vi är inte med. Då är det liksom på något sätt, jag är inte med i det här samhället som vill. Och man inte känner sig. Liksom, då tycker jag det är fundamentalt. Mer än det här med att det är svårt att prognostisera. Men liksom, från legitimitetssynpunkt. Men det finns länder som har plikt, gör det? Ja, Belgien har det. Ja. Så någon bemärker har vi ett normsystem som också pekar ut att det är ungefär det jag säger nu. Ja. Man kan moralisera som jag gör på det sättet. Liksom. Men kan man väcka, kan diskussioner om systemen också väcka en demokratiskt intresse eller ett medborgardeltagande? Om du säger att här finns det en gigantisk stor fråga som liksom inte är någon del av den offentliga debatten, ja, i Sverige. Finns det liksom en sorts, kan det finnas en sån diskurs som man kan väcka genom den här typen av ifrågasättande av systemet också? Och på så sätt stimulera folk att faktiskt bli medborgare? Ja, risken finns att det går åt båda håll. Liksom. Man tröttnar, det är experterna som håller på. Ja, jag tänker att man, för det finns ju också att man, när man inser hur känsligt det är. Och så många går och röstar och så har man aldrig tänkt på vad som händer med sin röstsedel. Men när sen tv visar det här, hur länsstyrelsen tar in 200 personer från något bemanningsföretag för att sitta och räkna de här rösterna, så kanske folk blir mer skeptiska till vad som händer med valsedeln liksom, än vad de var innan egentligen då. Så att en, men jag, ja. Spiller, hur ska vi få reda på det? Varför var det så lågt valdeltagande? Liksom, hur många av dem, vi fick ju lite data från göteborgarna som liksom sa, och det visade sig att det var ingen perfekt genomförd undersökning, men det var ändå skrämmande stor andel som hade sagt att ja, men man vet ju inte ungefär hur det här sammanräkningen liksom, men det, i Västergötland där man ju hade, det var ju därför de gjorde omval, men det blev också ett, ja i alla fall de uppgav som ett skäl till att man inte brydde sig om att rösta när de fick chans, ja, och så blev det. Och det är min, det enda evidens som jag kan, det är denna bräckliga liksom, att det är nog viktigare problem. Sen tycker jag det också att det här rättsstatliga, det är
ännu viktigare. Liksom. Det får inte fallera så. Det finns ju också en filosofisk... Alltså det, jag håller helt med, det resten är det får inte fallera. Räkningen måste skötas bra, liksom, vara neutral och sådär. Men det finns också en filosofisk aspekt här att det är ju nästan aldrig så att min röst spelar någon roll. Jag menar, det skiljer ju väldigt sällan på bara en röst. Och spelar då min röst någon roll eller inte? Mm. Jag tror att det kan vara många som säger, men min röst spelar ju ingen roll. För det är väldigt sällan att jag bara skiljer på en röst. Alltså spelar det ingen roll att jag går och röstar då. Men det spelar en väldigt stor roll att alla går och röstar. Mm. Så man... det är väl ett filosofiskt och kanske pedagogiskt problem att förklara det. Att, jo, men det är viktigt att du går och röstar. Även om din röst inte blir liksom tungan på vågen här mellan två partier. För att det skiljer oftast, flera hundra eller tusen röster mellan partier. Så det blir totalt sett är det viktigt att du går och röstar ändå. Mm. Fast varje enskild väljare har kanske rätt när de säger att jag behöver inte gå och rösta. För det kommer inte skilja på en röst. Va? Mm.